Hey, me. Hey. Yeah. Wait. Yeah. Hey. Hej på er, god morgon. Idag är 14 mars, klockan är exakt 6:30. Jag har gett hästarna sitt kraftfoder nu på morgonen. Så ska jag släppa ut dem, jag ska bara lägga ut hösselaget i hagen. Sen när jag släppt ut dem så ska jag iväg, sen är jag hemma typ vid klockan 2:30 kanske. Och då behöver jag vara lite effektiv idag, för att jag tänkte när jag kommer hem sen så måste jag harva ridbanan. Och sen så ska vi rida Hemi. Han ska tävla på söndag. Vilken tid? Oj, just det. Hästtransporten ska besiktas idag. Pappa ska åka och göra det för jag är inte hemma. När jag har ridit Hemi så tänkte jag att han skulle få ut ett tag. Och sen så ska jag klippa honom ikväll. För att han ser ut som ett pigsvin. Och jag kan inte åka på en tävling när han ser ut så. Alltså det går inte att visa upp honom. Så att jag ska klippa honom idag. En tredje gång för i år. Så. Alltså min pappa köpte en ny traktor igår. Han tyckte tydligen att vi behövde två. Jag har kommit hem. Pappa har varit och besiktat släpet idag. Som gick igenom. Väggarna har ju börjat bli dåliga på den här. Så pappa förstärkte den lite. Han har liksom satt en... oj. Det är torkat. Skiva, en plåt där. För att det inte ska... Och sen har han målat. Så vad fan. Klockan är i alla fall 2:50. Jag ska ge hästarna mat nu för jag precis kommit hem. Om en stund så ska jag ut och harva ridbanan och sladda den. Men först ska jag vara inne ett tag. Eller så. Ja. Hej, men har du alla skor på dig? Ja, det har du. Åh, fin hon var i det täcket. Vänta. Alltså det är så... Hej, chilla. Förlåt, Hemi. Jag gav dig hörselage i håret. Just det, jag ska klippa Hemi idag också. Gud, det blir... Jag har mycket att göra. Men först ska jag ta mig ut från den här leriga hagen. Jag har fått hem min nya tävlingskavaj idag. Så den ska jag öppna nu. Så fort jag kommer in. Här är min nya tävlingskavaj. Det är en Cavalleria Toscana. Vinröd. Så tänder vi den. Oj. Nej, nu ser den jätteful ut i färgen istället. Vi tar av den. Jag har ju så långa armar så jag hoppas inte att den... Nej, den var bra. Jävlar, är jag så stor? Men jag har ingen vit tävlingstopp. Jag har bara gråa, för att innan har jag haft svarta kavajer. Men jag vill ha en vit topp under denna. För jag tror inte det passar så bra med grå, kanske. Så jag vet inte hur jag ska hinna få tag i det, men... Det kanske löser det, jag vet inte. Ja. Nu ska jag dra ut. Jag har så jäkla ont i magen. Jag ska åka till ridhuset imorgon. Det kommer bli en jobbig dag. För att jag ska vara inne i Kalmar. Vid 11:30 imorgon. Och då ska jag ha hunnit åka till ridhuset med Hemi och hoppträna innan. Alltså livet som 1,78 lång. Då ser ridstrumporna ut så här. De går bara. Alltså nu har jag ändå dratt upp dem högt. Alltså det går inte högre. De slutar lite. Och så glider de alltid ner lite. Så då sitter de här nere. Men det är bara högs ridstrumpor som är såna. Andra är bättre. Här har vi en teckning jag har gjort. Vill ni se den? Den är skitful. Jag tror jag ska slänga den. Det ser ut som en tvååring har målat den. Det ska föreställa träd och en väg. Alltså jag har ju tappat bort... Åh, hej Backe! Mina jäkla AirPods är borta
igen som vanligt. De är ju jämnt borta. Undrar om de ligger i den jackan. Nej, det kan de inte göra. Nej. Så jag får ha mina sladdhörlurar. Jag tog med mina nya ridstövlar ut. För att jag tänkte att jag ska ha dem på söndag på tävlingen. Om de inte är alldeles för obekväma. För att jag måste ju rida in dem. Så det är fan, alltså, tid får göra det idag. Så att jag tänkte rida i dem idag för att de förhoppningsvis ska hinna bli lite mjuka till på söndag. Är de alldeles, alltså, för jag skäms ju. Här är gamla stövlarna. Nu är de väldigt smutsiga. För jag inte, men de är liksom trasiga. Och nu, den här har liksom gått sönder på två ställen nu. Snörningen. Så jag skäms ju lite i att ha dem på en tävling. Så jag har ett par nya. Det är så jävla obekvämt. Att rida in stövlar. Men det ska vi göra idag. Kul. Kommer ha ont i fötterna såhär. Alltså, aj. Kolla vem som har stallskor på sig. Jag. Men nu måste jag ner till ridbanan och öppna grinden så jag kan komma in med traktorn. Samt så måste jag ställa ihop hindren lite så jag kan komma åt med harven. Det här med att glöda traktorn innan den startar. Jag har sån ångest och dåligt samvete. Jag har dödat en spindel. Alltså jag har inte slått ihjäl den. Jag har kvävt den. Alltså det var inte meningen. Alltså klockan är mycket. Jag kommer vara ute i stallet jättesent. Men jag ska hinna allting jag har tänkt idag. Men så får det vara. När jag kom hem idag och fodrade hästarna så var det en spindel i som trillade ner från hönsilaget i höpåsen. Och jag tänkte liksom att när jag häller ut höet i hagen, den får väl vara där, för jag la liksom hönsilage över den i påsen. Så jag tänkte liksom att den skulle hoppa ur. Men på något sätt, sen när jag gick in och satte på mig ridkläder, så bara hoppade den ner någonstans från mig på golvet, upp i mitt rum. Alltså, och den var ganska stor. Alltså jag såg att det var exakt samma spindel, alltså den var rätt stor. Och så sprang den där på mitt golv och jag fick panik. Jag bara, jag kan liksom inte ha den där för att då kommer inte jag kunna sova, men jag vet att jag har en sån spindel. Så jag tog en sån här ljuslykta och satte över spindeln. Och tänkte liksom att den skulle vara där till den lugnade ner sig. Så kanske den skulle krypa upp så här i ljuslyktan. Så att jag kunde slänga ut den. Så lyfte jag på koppen några minuter senare, men då sprang den iväg. Så fick jag sätta på den igen. Och sen lyfte jag på den nu några timmar senare. Och så låg spindeln så här helt ihopkrypen. Och jag bara, den kanske har gått och lagt sig, den kanske sover. Så jag petar på den. Och den är död. Alltså det är så hemskt, alltså gud, den måste ha haft sån syrebrist och panik. Alltså. Usch, jag har så dåligt samvete. Jag trodde inte att jag. Alltså jag vet, jag tänker liksom, alltså jag fattar liksom inte att de
kanske behöver syre som en annan behöver. Jag tänkte liksom att det... Fy fan, de andas ju också liksom, men det tänkte inte jag på. Jag trodde att den skulle överleva där. Att, alltså den måste ha haft det jättefruktat, plågsamt liksom. Ja, nu ska jag fixa stallet. Innan vi ska rida, det är jättemörkt ute, klockan är 7. Stallet klart, klockan är 7:05, så jag ligger bara 5 minuter back i mitt lilla tidsschema, så det är bra. Jag ska ta in Hemsan nu och rida honom, jag ska bara lägga fram alla grejer, tänkte jag. Så får Della vara ute tills jag har ridit honom, så tar jag in henne medan jag klipper Hemi. Alltså jag får på riktigt inget blod ner i benen. Alltså stövlarna är så in i tajta. Det är... Men gud, har jag... Alltså... Idag ska jag rida på ett bett jag aldrig har ridit honom på. Eller jag bara... Det är hans longeringsbett. Det är bara ett vanligt tredelat med lösa ringar. Men jag tror aldrig jag har ridit honom på lösa ringar. Kanske någon gång när jag köpte honom precis. Men annars så rider jag alltid honom på fasta som jag har bauschbett på honom. Eller det, när jag har ridit med pionibetten så är det lösa ringar, men det är inte riktigt samma sak. Men annars så, jag brukar ju longera på detta, men vi får se hur han är på det. Och rida. Men alltså klockan är på riktigt 8:50. Det har tagit mig 50 minuter att göra i ordning honom. Fast jag putsade lite utrustning innan också. Innan jag gick och hämtade honom. Ja, vi har ju borstat honom jättenoga för att han ska klippa sen. Och då behöver han ju vara ordentligt borstad. Så att jag gjorde det nu istället för att behöva göra lika mycket sen. Så att, ja, det tog ju halva dagen. Men det är som det är. Är du redo, Hemi? Ja. Vad bra. Åh, herregud, mina fötter. Eller högerfoten. Vänsterstövel är faktiskt rätt så okej, skön. Eller den är inte skön än, men den är styr. Men alltså högerstöveln, den är... Alltså, jag håller på med skoskav. Det kan vara att den här fläppen har vikt sig så att det är därför det skaver i hälen, men alltså inte skönt alltså. Jag vet inte hur jag ska kunna tävla dem på söndag, vi får se hur mjuka de blir. Jag ska hoppträna i dem imorgon i alla fall, så får vi se. Hemi var superfin, jag är jättenöjd med honom. Tyvärr får ni inte filma någonting, ni förstår säkert varför. Ni bara nej. Men alltså, det här bettet, han gick så fint på det. Alltså,
Vad bra, jag har haft hästen i 2,5 år och haft detta bättre i 2,5 år också, men jag har aldrig ridit honom på det. Jag har liksom varit såhär bara, nej jag vill ha fasta ringar på honom. Men sen vet man inte. Man får ju, jag kommer inte hoppa på det för att han var, jag tog ju några språng på ett kryss idag efter jag hade trimmat honom ett tag. Och då blev han väldigt stark på det bettet. För han tycker det är skitkul att hoppa. Och då är det liksom full fart och då får jag inte tillbaka honom på det bettet riktigt. Han behöver bli lite, lyssna lite bättre på sin matte där uppe. Men det är lite svårt när det är så roligt. Tycker han. Alltså det kommer jag rida på mer när jag trimmar honom. Och så. Men imorgon får det bli bauschebettet igen. Då är det hoppträning. Och då behöver han lyssna. Men jättenöjd med han. Men nu tänkte jag bara ställa in honom. Så får han äta lite kraftfoder och så. Medan jag fixar och tar in Della. Och lite så. Och sen så tar jag ut och klipper honom. Alltså klockan är 9:30. Jag kommer typ vara inne vid 12. Och ska upp jättetidigt imorgon för att hinna hoppträna honom innan jag ska åka iväg under dagen. Men det är bara lilla läget. Man får fan skylla sig själv när man inte går ut i stället i tiden. Åh, du är så gullig! Du är så gullig! Ja. Jag tänkte jag skulle linimenta Hailey lite nu med innan han går in. Så jag tänkte bara visa lite vad jag använder för liniment ifall det är någon som är intresserad av att veta det. Jag själv tycker sånt är intressant men jag vet inte kanske vad jag... till vardags har jag ju detta, det har ni sett innan. Men det är karenstid på det på 96 timmar. Så det använder jag på rygg och ben och allt möjligt. Det är det. Men nu innan tävling... Så vill jag linimenta och efter tävling och så med. Och då använder jag competition gel på benen. Och på rygg och större ytor, bogar och så. Framförallt ryggen. Anika gel. Så det är dessa tre. Men detta kommer jag inte använda mer nu innan tävling. Utan det har jag till vardags. Så nu är det karensfritt som gäller. Mamma, kan jag få en drickjoggi? Jag spelar ingen roll. Undrar om den här inte har... Nu glömde jag att jag skulle byta skor när jag gick in, men... Då får jag bli hårig. Det kan inte hjälpas. Nu måste jag dricka en yoghurt, för annars så dalar mitt blodsocker åt skogen. Hej, men jag har strax ätit upp sitt kraftfoder så jag tänkte att han kan få äta upp det och sen äta lite hösilage. Så blir han nog glad sen. Han kan ju vara lite otålig och klippa ibland. Han brukar inte vilja så still, men det blir nog bra. Så, nu är klar med den. Sometimes I feel like I'm someone. Jag hittade bara den om mössan. Jag har huvudet kvar att klippa och lite på bakbenen. Men jag släppte in honom för att han behövde kissa. Jag släppte in honom i boxen, men han står bara och äter nu. Får vänta en liten stund till, klockan är 10:50 nu. Jag var för ont i huvudet.
Nu är Emmy klar. Han var jätteduktig. Han somnade lite. När ska vi? Ja. Inte just nu, jag har nu skitmycket att göra. Titta vad fin han är. Oh. Det är lilla sötnos. Oh. Han är jättegullig. Så han lockar ju håret, han har tofsa. Nu är Hemi klar, får sova. Finish! Jag hade egentligen tänkt att klippa manen idag, men jag gör det imorgon för att jag hinner verkligen inte. Jag måste sova. Vi ska hoppträna 7 imorgon. Eller jag ska gå upp då i alla fall, eller vara i stallet. Ja, du är med Hemi så du ska också sova nu. Så du orkar. Ja. Nu ska vi se. Fin man blev helt... Nu ska du få gå in. Världens bästa. Åh, alltså jag älskar när du är på detta humöret, Hemi. Då är du helt fantastisk. När han bara är trött. Jo, han är ju bumsig och gullig. Nom, nom, nom. Åh, vad fin han blev. Den här behöver jag tvätta nu. Alltså, så här lite päls hade han. Och då är det mest... Alltså, grus i den här högen. Det är inte jättemycket päls här. Men det blir ju liksom sånt här, alltså grishår kallar jag det. Alltså det, han ser ut som liksom när de är klippta och sen när de får ut sin vinterpäls på nytt liksom så blir den liksom jättegles och alltså den blir, ni såg ju hur han såg ut. Det är liksom inte mycket päls för att hårstråna sitter så långt ifrån varandra. Men han var ju skitfull och nu är han så fin. Du är det finaste jag vet. Ja. Men alltså nu ska jag städa här och sen ska jag bara göra i ordning deras kaffe till imorgon bitti. Så jag tar avsluta videon här för klockan är 23.50. Vi syns i nästa video. Prenumerera, du är inte redan på kanalen så får du jättegärna göra det. På Instagram så heter jag Stanna-Telegrintvås och Matilda-Grintvås. Like videon. Så syns vi i nästa. Jag är dödtrött. Nästa video är bara det. Jag ska vlogga imorgon. Det är på hoppträningen. Så då syns vi då. Det blir jättebra.